Spaningen efter Caroline blir allt intensivare för varje timme som går. Dykningarna i Skrövelån har fortsatt under hela dagen. Två dykare har i skift meter för meter letat sig igenom den grumliga ån där sikten enbart ska vara 50 centimeter. På eftermiddagen började även tekniker att gräva vid mannens stuga i Mäntyvaara. Samtidigt undersökte polisen även ett uthus på tomten. Enligt uppgifter ska man även använt en UV-lampa för att söka efter blodfläckar. Under cirka 2 timmar genomförde de en undersökning av det lilla uthuset och polisen gjorde även vissa beslag på mannens gård.